Så bjóðum við velkomin aftur til FSF Varsberg hesa fyrir samband við 24. umferð og í FO-dæltinu som verður sunnudaginn 24. september allir disni vera klokkan 3 og þær eru 0-6 vestur mótur B36 og í FO mótur NSOI, Vuchingur mótur Súringun, KUI mótur HP og svo þetta EP Streymur som tekur mótur Skala. Og gesturinn hesa fyrir ongin annar enn Eyjón Samuelsen. Velkomin til. Takk fyrir það. Eyjón. Du tiltidgen, hva skal vi säga, skjøter alle bare til å ha på, og har kanskje eisen vire utenfor bøkerne og omkring, og spalt fotbollt. Og i det så kjenner vi det kanskje mer som håndbollsdommer. Men hva gjør du? Tenker du utrådmessig, ja? Ja, ja. Utrådmessig gjør jeg ikke nok bare noe løtene. I løtene fløyte løkta hittelene. Så nå fortøyer vi å være, vi nevnte det til å ha på, og så fyllte vi en trutja drenger som spelar rattliga negv och så självande FL-jobb. Bara inte låt ner det här som fyller utrådmässigt. Man har också snackat om i HP, det är inte tar först att få ta om de spelare när det här som är junior att hänga i och vara vi och jämska likelot om. Kvart kommer av honom från att abla vi? Jag vet, alltså jag har alltid haft det så att jag är rävlig av honom i Jeg er håndbalte selvvandet, og i fotbalte, og jeg vil alltid vilja være her som det stått litt, og så fyllt til midten i hjertene, det må være ståttligast. Så, og det som er fair, tror jeg ranger som alle elsker fotbalt, det skaper jo mer interesse, og jeg tror jeg henger det vi her. Hvordan var det til som smadranker var stå æstene, var det bare fotbalt, var det alt, eller kunne man høre det helt klaksikert da du tjekker om alt i handene? Ja, onker vil sikkert si ja, ja. Jeg er alltid selv med og vi Favo men välvald norrun, men kanske en annan säger och klarna, men jo, det var bara inte utsagt bär och idrott. Det var handboll och fotboll ta. Så prövade jag eisen badminton och flåboll så löjda jag Men det är ganska, det är ena som är utgängligt till ett bruttolandsligt här i flåboll. Kan du spika läklart som jag där var? Nej, det var det högre kant, smashar. Nej, det var... ja, I visste ikke at du er med om den ekvann talenten, Eion. Hva er det for å ha på litt? Du er kjemme ta henne for frem, ta en bank først til 15, og det er et å ha på litt som, ja, det er nok hvertfall nok så fullt i personlighet, og det er et vinnere liv. Hvordan minnes du denne tog her? Oi, jeg har minnes det bare som helt fantastisk, altså. Jeg slapp inn, jeg debuterer faktisk i løgmannsfinalen i 1-5 mot B6, som vi tog verre tapt i 1-0, Landslidsheidjan Berg og Magnussen skorra jeg, og, men halvkip, det var helt fantastisk. Jeg halte ikke ordentlig at jeg kan sammenlukne oss videre, at jeg tar hjemme en ohyggelig respekt for dem som spalte de beste deltene, og det var de største støttene, og det var nesten bare man slapp inn i omklengerrommet, eller bare slapp nærst av i omklengen, så var det helt fantastisk. Så jeg vet ikke om det man skal si respekt, eller at det bare brøtta tøyer, men det var helt fantastisk. Og jeg var sejan år da, så ja, jeg er ikke lenge fra beint av i stov og skulle bli skiftet ut. Da har vi sikkert også kommet i buksene som ikke skulle komme, altså så spenter og værmann. Så, men det var fantastisk tøy, jeg var nekvar rattliga stora personligheter och så man får vara tunnstora för Hedja. Ja, nu får jag säkert green alltså men i färgen häver Gunnar Morver min fotboll Hedja. Det jag kan inte ligga med för att. Och titta spassning samma nästan. Ja, vi finner några samma ja. Absolut. Till syr att det tappade sig på final mot 62, men det är nog till tid om Tamonte att ha ärta och Hampe som vinner på 62. Om kan du nog helt gå med någon från landskapingen till ganska akromater på 62. Än förra mål och konstigt. Ja ja, alltså onkel säger att kanske kom för sent in i tiden och att är minst mycket att tappa mot sex och de bästa deltarna. Det har gått väl att det hände en affär ta emot mot ända någon. Men ta hade vi ett absolut uttag mot på 62 och tackar man själv så ju det. Det var nästan ta var det fyra steg man spelade om. Det var nästan fyra det säkra steg ta kapitel Berja men Men jag vet där kommer sen överst avhållet och att effekt har möjligen att starta han dysten mot 62 och ta Jack så mycket väl vi vann 5-0 och effekt för dem alltså. Ta var man rymna stolt. En stolt Eyjón tog över Eisenspalt med landet och pröva att skora mål i en stäba finale i 5-5 visst nog mot B8 trus. Ja. Hur minns det? Ja, det är ett normalt som vi alltid får glömma och jag hoppas helt inte Arnbjörn Danielsson glömmer det att Gunnar Mohr hoppar upp och vinner en luftduell, så löjda jag var.
Og jeg fær bølten og gjør en flotta tunnel. Der sier at hoften gleiver enn, men jeg vet ikke. Og kom så fri mot Malmann og kjøtt forbi. Og det halte det var til, jeg halte det var til 3-0. Og så halte det her skåret bare ved at han har på en frysparket også hørt. Ja, det er kjemmer seg, så er det overhovedet til kontakt, eller kan man si? Ja, det var det. Da var det stått til å spille opp. Det var rettelig en god skåret. Ja, det kan skrive en avbjørn til å ha på senest. Du var nesten vi i Europa, og jeg vet ikke, hvis jeg var dopinglaktene, så vet jeg ikke om jeg var alt det på sjure. Jeg tror ikke det er sånn hver du skal ha dopet det ordentlig, men du kom ut for det, og halver inn til doping. Hva er spalt ditt av svenkaskere? Hva skal jeg fråga deg som henter til at det er sånn at lat seg til så hyst? Ja, ja, det var nok så herlig søva. Det var, vi spalt i Europa Cup i Motorwell, ur Skottlandet. Og hette vi, jeg mener, 94, 95. HM i USA har vært i 94, og her var den største skjøttene til Motorwell, det var Tommy Coyne, som spalte vi Urska landslinjen. Og venner sier så vi med en av mitt i 17-holdet at jeg skal føre hit opp, og jeg er alltid av rundet tverfra etter fremme, og så skal jeg lykke sier vi her at det er at man er nervøs og pisset, at det var rettelig og sprungt. Men da kommer åpenbart en ekleier fra by her og sier djevra på pyr og tar det tvers og skulle til doping. Og her var jeg så i midtelen og ta råpet etter meg en lavera for å pisse at jeg kan være trobeleggere ved å få alt ut til at jeg skal rymle den til. Jeg tenkte, ok, jeg må heller lort dette, men jeg er ikke vann ved det her. Disse blir så lever, og vi er så fyra som skulle til dopinggrønt og hele Lammake. Og så er det vel siktene Tommy Coyne og en annen, vi minns ikke hvor himmel. Och det blev bara längre och längre och jag sitter i nästan där alltså. Och visst när ägglaren förklarar han akkurat verkligen Champions League-dist nere i Barcelona. Och här var det Stoichkov, bulgarska stjötnan, som var tidigen in och där fick jag en köpissa. Här var han inte gärna säkert svettat för näck och för näckfärg ut ur kroppen. Och här var han inte gärna. Så det här sitter 5 timmar och han pissar nog. Och jag sitter stadigt nästan där och hinner. Så det hela Lamarck, han är också nervös för om han klarar det och horen till VCT är ju öppe, så man ska hitta in. Och så säger han, ja, och så hållde vi ska få igång och jag hållde vi själva, vi bjöd och gäst någon att pissa fest för jag fått det i sig. Så kört jag hånden upp och så säger jag till årsaka, det är näka chanser att jag lyckas kan hoppa i mittlen. Så häcklar man sin löj på honom och säger, jag själva kastar det här, kvist det här. Så får jag in och får jag så kolparna och hon är alltså rättliga stor. Och här skulle det vara en strikoj som skulle pissa upp till och läpp så in och korgas där och ta fossa i och så. Då är det kommande på mig till den där gavälla träd så älver jag kolpen ut till det här och stannar jag när det går ja. Och det här är nästan det här att han fick. Jag hade tagit ett problem att få hinna och pissa. Så det var nog stått. Ja, det var en minst som jag skulle pissa mest. Ja, ja, så är det bara. Men det är att vara jag kanske kör vidare av största månen som till OAT så kanske görs det att du är här till och finns ju teknik och kanske är fräkare som fotbollsspelare men du är snyggt när du är klar att ge vi hjärtat att du är värre med landa och i motsatta distan mot Motherwell. Det var en sova som jag har hört med att du ja, sätter en av de största månen ja, ja. Stövna vid en luftdista. Ja, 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 ja. Det här var en villägare som finns jag vidare. Det var, jag blev skiftad in och jag vet inte om jag var in i en 5-8 eller så hårt och så är inkast till Motherwell och där hötte en som heter Marston till ett namn. Jag vet inte om det Tony Marston. Han var ett öjligt, öjligt brej alltså. Jag har alltid lärt mig mer än vad det är alltså. Han var helt extremt stor. Och där skulle så kasta detta inkastet och jag stannade så framför mål. Jag skulle lyckas bära för det närmast. Köra för 3 eller så rätt. Och knappt när kameran så stora människor som tar framför mig. Och jag vet inte vad jag ska göra. Jag är i remoten och kommer. Så är det bara bulten kommer högt. Givna Lloyd skump i ryggen. Hoppar upp och vinner luftduellen. Och han flöjtar inte straffet. Jag råkar inte via domar tror på att. Men jag vann så till luftduellerna. Och det är ju man själv man dräpar sin driver. Här var det en stor män till Ahabe som tappade mot honom. Ja, rejp till er också att jag kanske har rejp. Det här har vi kört lite dokumentationer på att det hänt. Vi måste bara trycka på det. Men här var dokumentationer på den här gamla. Du är en av Balkaver som hemsens bästa innandöra spelare. Det fyller sig inte mer att säga att vi är här, men du kan säga gräsen från oss själva. Ja, nu kommer du själva nu att det var så att politisterna i färgen hade tillfraktat för en ny till Hollands till en
faktiskt äta innan dåra världsmästerskapet för politier, för eller politili alltså. Vi dit så färjar och det kom från Tyskland och i halte att det kunde komma fler från olika politistum. Alltså det var säkert blir fler tyskar, fler holländare, men vi spelade så här nere och det var rätt störst. Det var futsal, vi futsal bollen och det var man ju inte vän vi och bollen var ute. Det var inte band där uppe som man vän vi färjan och men vi får så nyr och det gick rätt väl. Vi kom ju i mitten. I halta var 16 där bästa. Spelade mot några tyskar och det var bokstavliga tyskar, tyska politister. Där var det 2,5 meter upp efter alltså och där spelade jag som tyskan fotboll, men det blev 0-0 och vi tappade faktiskt straffkavisen. Och så själva så hittade vi ojare och satt ni bara kvällt så är det finalen. Det mot en ett russiskt lag mot en slovensk lag och russarna vann och det skjedde så att det var sikkert russiska livet var alltså Dynamo Moskva som är ett professionellt liv. Det var ju alltså helt extremt god. Men vi sitter så högt upp i en hjörn här och skulle hitta med en stejp och allt över hanta. Och jag var ganska ett glas av kol i hånden och är det sin festligare. Och så är höjret inte ordentligt, men så skulle jag alltså välja bästa läkare i alla kappingarna. Här kunde vi vara öliga förnuftiga män där nere, tog jag. Jag fick så här att det blev valdet till bästa läkare turneringen. Och tog Ice-Day präckor på den? Ja, det gör jag. Det är den world best indoor player. Så. Hur ska man argumentera om åter tog? Det ska sägas att Eos passar med en samma som innan du rör. Och det passar. Han är kyrka, han är bästa innan du rör spelare. Ejon, du har vi kunde kanske så helst att du är du har resten gjort han för ha på dem landa spalt och är det fulla för det och ut i Arjun Eisne tunt som fotbollsspelare kus minst att rata nu är det näka kan du huxa här att du hellre vill spela fotboll till det inte är pengar och omstöver och Abjörn kanske mer inte över sig eller faktiskt att på sjön skulle ja är helt det själv jag finns där på sjön som skulle alltså är fick angående pengar och där börjar jag komma ta emot ända någon och det är helt alltså det är inte så eller kusis lockar generation alltså helt det inte och mer vill jag spalt och det man är kusser haft bättre möjligheter vill säga bäge vi ungdomslandslejon och vi där var är faktiskt uppvuxen av gruse så alltså alla faciliteter och professionaliteter runt om bäfälle och FSF är så jävla näst större än vad det var tar vi vår så på den måten kanskje man er vilja til ham, men allikevel. Hinn i årene jeg var veldig så mye god at jeg ikke ville være det for gjort. Nei, hadde vært så til årene vi kan se som er om en samvål, sen selv om det er nekv til årene, selv om det er velvalgt eisen, så blir det ikke så faen som man annars reklamerer i. Jeg gjør vi for alt å tippe, vi får ikke domfer, og etter å begynne at unge sande, da skift venngjere, trykker vi og norske vestre for en kvår som vi er, og her kommer så på 6.30 og Vidjan, og det er faktisk nummer 2 nå, målstøkene er bedre enn KUI. Er det pura greit at B6-et vinner hentet distan, eller kan man råkne med en venjereffekt i Norge Vester? Nei, jeg råkner ikke ved venjereffekten kommer her. Og til å si er simpelthen til at jeg halte B6-et for vel køyrent. Til åttan er det best fotballspillende livet som er vært i F-delt nye år. Og det største er selv om vi har fått utrolig noe jævnleger. Pilkar man tær frá onkra jævnleggjur kanskje heldur til jokst tæp, så det kanskje var upp at lang gruppe. Og jeg sa dyst nu moder FC Sorøy, og jeg tætt skilja der som du ser man. Og 3-0 til, jeg vil si at jeg hadde en professionell si, hvis du ville vunne 5-6, så hadde jeg styrst det. Så hadde jeg en grei favoritt til på 6. Och lukar helst att säga att vi ska sända kläver in till att Eion kallar dig för F. Soroy, så sända till Eion personliga, vi kallar dig för Soringarna. Så är det UIF mot NSOI, UIF är råkning i första delt, men NSOI har vi knappliga mist steve. Kan du säga det? Ja, att det är... Ja, hvis man hickar ett distan så vill jag kanske säga att det är ringaste distan att hippa, men UIF är färre och... Jeg vet ikke om spillerne selv sier at vi skulle enda vel. Det har vært verdens å gjøre alt det. Men allikevel holdt jeg at NSOI... Jeg holdt det til å vaske alt det der avser som hendte i 18. Stepa-finalen. Det har gått til å bunne Stepa-finalen, men det har ikke kost vel 18. Det, og det holdt jeg ikke. Det er NSOI jeg får store klubber til og får professionelle til å bare si at det heter det. Så jeg holdt det, nei, NSOI er favorittere. Så för att vi gör det till Wuching och motor Soringnum.
i Sarsbygjere? Hva er det? Mest greie favoritten, heter omfær, til Vutsikker, til Ongenivion, til selv om det Soringar, nå var det som er heldig i sørste omfær, at Teiline tappte som helst skulle tappa for Tarravekna, men jeg må ærlig til innom, jeg sørste ikke at Soringar skulle færa når til Göte av vinna landisten, det gjør jeg altså ikke. Og Vutsikker er simpel, jeg vet at Berlinia var øyne jeg var spela for, men jeg har alltid av Vutsikker, jeg vil ikke mer spela for. Så du sier til at at det var torfer dystre med om dystren hva vi har på. Er han ikke torfer med om et leve til å bare et liv i høtten da? Nei, altså Kjølvand, jeg er ferdig Kjølvand, jeg tipper at hape vinn. Altså Punktum. Men vi til hape har bevisst jo her at ta kører vel tjokken, ta kører det ekstremt vel, men vi til hape eisen og vist til at bottenivået tjokken er så absolutt ikke for høyt. Det kan man ikke si at jeg tar vidt av spalt ytla, så har spalt rævlig ytla. Og vi kom akkurat fra en frysk og sikker i Runavik, som kanskje, de fleste har sagt, det er kanskje tve li som Vutsikker, nei, NSOI er vi har vært her, som det skulle være, men jeg trykker stadig på Europa Cup, og så langt man har muligheten til det, så skal man selv spille for noen, men det krefts, det sier i Klagsvik, og hva vi skal eisene vinne hvis det skulle ha liv i vånd om et FM, jeg vil si at sånn at nå er vi oppe 6, vi er javner, og vi er ikke 18 for det. Hvis vi skulle ha et Europa-plass, så stjeler vi det antall fra KAI i et eller annet på 6. Og hvis det er atlet det, så kunne vi bare være nå her på Vysanda, og vi har vunnet her først. Så du tipper Habia vinner? Ja, jeg tipper Habia vinner. Synd vi Gjerstan? Ja, det er nok så nekk vi Gjerstan. Jeg heter kanskje mer til enn javnlegg hvis jeg skulle være utenvelt av. Ja, men det er det en omgang det er. Ebbe Streimur mot Skala, tve li som tidligst har vunnet seg frysak nå, og har gjort det vi øye mot Raton, midtlomkaldet, det man kan si på omkring maten. Ja, jeg hadde det ligger kanskje mest til de mest klokkeklare jaunleggene etter omferd her, men jeg får lykke alle at jeg Ebbe Streimur synes det av kreditter for det som dere har vist i år i efterheltene. Han har spalt klagt, altså tar trikk på Hein Askam. Han har fyrvist ekstremt god urslit, og han finner utrolig god urslit vidt han i år. Og tar vil jeg selv om det enda vel, akkurat for langt vi har inn, og nå blir det for langt, og vi har spillere, så tar truppen til neste år blir det formet seg, og bedre urslit der får, kanskje nemmere er det for spillere neste år. Så er alltid det bestremmer en favoritter, og vindesten. Bestremmer en favoritter, og vindesten. Eion, sørste spørninger. Att det är stable, FM stable. Kvar färda. Att det ändrar att du gör det gör. Det gör det. Det är 95,90% säker på. Ja, så är bergstillaren undan här när FM likelot någon. Ejon Ardo första steg. Nekver står med att skriva här, men jag vet att det är fire som är mera värter per kvadratmeter än du som har skriva här. Och så får jag veta att tack att för att du vill vi är FSF fast någon och så får jag veta fylla sätt när Borslo den där balten här ta att det är plats för fler storm personligheter att skriva här så du skriver bara här och vet för att tacka för jag kom ner och det är alltså FSF fast i samband med fullgjord ungefär jag fått allt ni vi kunde lägga tagga det snart över att det sjunde en klockan 3 till 0 Västra på 6 det och IF mot NSOI watching mot Sören gång ka och i mot Happy och så igen är bestämmer mot Skala. Ejon, tack för det. Själv tack. Vi vill att det kommer dig för.